I morse på DNs hemsida så ska man göra en artikel om skidskytte. Så råkar man stava fel, ska man skitskytte. Jag tänkte nu ska jag ägna mig 10 minuter åt skitskytte. Före lunch hörde ni här långa sessioner om hur lurendrejare och bedragare försöker pracka på mobil och abonnemang på dumma kunder. Och hur förkastligt det är. Efter lunch har vi långa sessioner om hur vi måste övertyga de dumma villaägarna och andra att de ska beställa fiber som de inte vill ha. Finns det några likheter i det här? Man associerar lite grann mellan dem. Fiber byggs ut dels med privata pengar och dels med stöd. Privata pengar, det måste jag säga, har man råd med en villa så lura på dem fiber. Det gör inte så mycket. Det funkar. Det är bra att ha. Men det här med hur man använder statens pengar, hur man använder skattepengar, är jag något kritisk till. Före 2008 så fanns det en mentalitet att skattepengar var gratis. Det var oändliga mängder. Sen så vi kring 2008 så lärde man sig att det gör lite ont så där, det kan ta slut. Jag är från Övik, jag är från Norrland. Det gör en till pessimist bland annat. Men jag gillar glesbygden, jag gillar landsbygden, jag vill att den ska få leva. Det finns en begränsad mängd pengar som vi lägger ut på det. Men eftersom det är statliga pengar, och när man handlar för andras pengar, då handlar man alltid det dyraste. Nej, det är ju, är det någon annan som betalar så ska det ju vara bäst, eller hur? Det leder till att pengarna inte räcker speciellt långt. Det är ganska få på glesbygden som får sitt bredband. Jag vill att det ska bli fler. Jag ska ge ett exempel. Den. Det här är en väldigt, väldigt komplicerad bild. Jag har fått den från Holland. Den beskriver vad det kostar att bygga ut fiber till alla hemmen i Amsterdam. Amsterdams storstad. Ganska billigt att bygga ut i Amsterdam. Det kostar 2,5 miljarder ungefär. Det är den övre kurvan. Det här, 100% taket här. Det är fiber till alla i Amsterdam. Om man nu inte drar fiber, utan man drar någon annan lösning. I det här fallet så är det koppar. Mannen som har gjort den här, han håller på med nästa generations VDSL. Det heter G.fast. Då går man, om man följer den där blå kurvan. Här gräver man en del fiber ut tills man följer som kopparnätet. Till slut så delar det sig. När man då är ute där det är 30 kunder, ja, då når man 80%. Då kostar det 12-15% av vad det kostar fiber till alla. Men sen fortsätter vi. Vi kliver vidare med fibern. Kommer ända ut tills vi är bara en bort. Det här är en korthålls DSL som man måste nära inom 200 meter. Vi gräver allt ut under 200 meter. Gräver som fan i Amsterdam. Förstör alla gator och allt sånt. Men det är okej. Okay. Då kommer vi dit. Då är vi på 30%. Sista biten kostar 70%. Den här G.fast-teknologin nu till exempel. Den ger en gigabit. Man har tur. Kanske en halv i alla fall. Man kommer över alla bredbandsmål och sånt där. Men vi talar inte om sånt. Vi talar inte om VDSL som trycker 100 megabit. Vi talar egentligen inte om mobilt, vi talar om fiber. Jag är inte fiberfanatiker. För jag kommer från glesbygden och jag vill glesbygden väl. Men är man fiberfanatiker, vilket vi har varit i Sverige, för det är en väldigt svensk sak, sedan 80-talet. Då säger man, ja men det ska ut fiber. Vi har en IT-kommission, vi sätter mål och så vidare. För att det ska komma ut fiber. Så sätter man säger kanske inte fiber. Det gör man ofta. Patrik här som har bjudit in mig. Nu kommer du tro att vi är ovänner, men det är vi inte. Vi kommer ganska bra överens egentligen. Men jag ska citera. Utbyggnaden av snabbt fiberbredband i Sverige. Hur når vi målet? Så kan vi inte skriva. Det ska ju stå bredband bara. Skiter väl kunden i om det är fiber eller inte? Det är det vi har sett på alla de här siffrorna. Hur ska vi få den dumma kunden att fatta att det är fiber de ska ha? När de bara vill ha bredband. Vem ska betala det här? Vems pengar är det som är de 70%? Och det tycker jag då, okej. Okay. Är det villaägarna? Lura på dem det. Det är så himla liten kostnad jämfört med villa.
Jag har betalt fiber till hemmet. Häng Telia fiber. 16 papp. Ja, men jag har råd. Ja. Tanka Subaren två gånger. Så det är okej okay för mig. Ja, jag har en dyr Subaren. Eller den drar mycket bensin i alla fall. Säger så. Så vad är min poäng? Jo, men det är jädra roligt att handla för andras pengar. När någon annan betalar. Jag har ju mycket att göra med British Telecom. Bland annat för att det är den mark. De och Österrike är de som först kommer att göra det här med Gidot Fast. Det finns inte idag. Det är om 18 månader det kommer. British Telecom har 40 miljoner eller något sånt där kopparkunder. 4 miljoner DSL. När de står och pratar om... Jag var och lyssnade eller pratade med en snubbe som heter Karl. Han jobbar på BT. Han har 20 000 anställda under sig. Han säger, ja men nu har vi grävt 2 miljoner fiber sen si och så. Då talar han om fiber till kabinettet. Fiber till hemmen i The British Isles. 8 000. En testanläggning. Så är det på många ställen i Europa. Men som sagt, privata pengar gräva fiber. Grattis. Det är bara bra, gör det. Men den här fibersubventionen är som så att säga statlig grej. Nu ska jag göra ett påstående som jag inte har någon vetenskaplig grund för. Jag har faktiskt inga belägg alls överhuvudtaget. Men jag tror det här. Sverige var nummer ett. Det är ju någon sån här titel för den här sessionen. Hur blir vi bäst i världen? Vi var bäst. Sverige hade högst bredbandspenetration i hela världen. Idag ligger vi någonstans mellan 11 och 18. Räknar man med Liechtenstein och de här med ett enda central office, då blir vi 18. Men räknar vi inte med dem, då är vi 11 till 12 där någonstans. Vi började sjunka ganska precis samtidigt som man installerade den första IT-kommissionen. Och man sa, ja men vi ska betala för fiber. Är inte det konstigt? Man har en marknad och så petar man in kapital. Och så går det ner. Så ska det inte vara, va? Utan något som helst belägg, men bara för att jag har varit 20 år nu i den här miljön. Jag tror det här hände. Man kunde inte investera i fiber, Telia och sådana här privata. Det var inte privata, men okej, okay, andra privata. Därför att det var för dyrt. De som gjorde ett business case insåg, aha, vi kommer att konka. På Pinchy försökte jag provocera BT en gång, men gräv fiber för fasen. Då sa de så här, hörru du, det är de som kommer att köpa konkursboet som kommer att ha nytta av det. Det ligger inte i BT:s intresse att gå konkurs. End of discussion. Jo, man säger då, vi måste bygga fiber. Här har ni pengar. De får inte ihop ett business case på fiber. Så de bygger inte fiber. Bygger de något annat? Nej, det kan man ju inte heller göra. För det är liksom inte politiskt korrekt. Det är inte sexigt längre. Så det byggs ingenting, eller mycket mindre. Så de pengar man la in skrämde iväg mer kapital än vad de fick. Nu då. Tätort, det löser sig. Folk är som jag, de har råd att betala. Inte pilla på marknaden i tätort. Det går ändå. Ni får det ni betalar för och ni har råd att betala. Ni kommer att få bra grejer. Glesbygd, den blir aldrig lönsam. Vi har bestämt oss. Staten är vårt gemensamma projekt. Vi har bestämt oss för att glesbygden ska få leva. Det tycker jag är rätt beslut. Vi ska stödja glesbygden. Vi kommer så småningom flytta tillbaks ut dit. När man har nät så behöver man inte bo i Stockholm. Då kan man bo där ute. Det är bättre för ungarna. Men det måste finnas bredband. Stöd glesbygden. Men sluta med det här jädra fibersnacket. Nej. Stöd glesbygd med bredband. Men välj den bredbandslösning som är bäst för det läget. Ibland blir det fiber. Jättebra! Ibland blir det inte fiber. Ja, då blir det inte fiber. Det är min poäng. Tack. Tack så mycket.